Lektion 1. När vill du diskutera projektet? Hej Anna, när vill du diskutera projektet? Vad sägs om att boka ett möte till nästa vecka? Säker, det fungerar för mig. Vilken dag föredrar du? Låt oss sikta på tisdag. Fungerar det för dig? Tisdag låter bra. Vilken tid skulle vara bekvämt för dig? Vad sägs om 14:00? Passar det ditt schema? 14:00 funkar för mig. Var ska vi ha mötet? Vi träffas i konferensrummet. Det är ett lugnt och lämpligt utrymme för diskussioner. Låter bra. Ska vi ta med material eller dokument till mötet? Ja, låt oss ta med våra projektanteckningar, forskningsresultat och alla relevanta dokument. Okej, jag ska se till att samla in allt nödvändigt material i förväg. Jättebra. Finns det något specifikt du vill fokusera på under diskussionen? Jag tror att det skulle vara bra att granska våra framsteg och diskutera eventuella utmaningar vi har stött på. Det är en bra poäng. Vi kan också brainstorma idéer för nästa steg. Absolut. Det är viktigt att hitta lösningar och hålla projektet framåt. Jag håller med. Låt oss också avsätta tid för att tilldela uppgifter och ställa in deadlines. Låter som en plan. Vi kan använda mötet för att se till att alla är på samma sida. Perfekt. Jag kommer också att förbereda en lista med frågor för att ta itu med eventuella osäkerheter. Det är ett proaktivt tillvägagångssätt. Det hjälper oss att ha en fokuserad och produktiv diskussion. Tack, John. Jag tror att grundliga förberedelser är nyckeln till ett lyckat möte. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar ditt engagemang och samarbete. Likaså, John. Genom att arbeta tillsammans kan vi uppnå bättre resultat. Jag ser fram emot vårt möte nästa vecka. Vi ses då, Anna. Vi ses nästa vecka, John. Ha en bra dag. Du också, Anna. Vi ses nästa vecka. Lektion 2. Är du okej med middag klockan 19:00? Hej Anna, är du okej med middag klockan 19? Ja, 19:00 funkar för mig. Var vill du äta middag? Vad sägs om den nya italienska restaurangen i centrum? Låter bra. Jag har hört bra saker om deras pastarätter. Perfekt. Jag gör en reservation för 2 klockan 19:00 imorgon. Tack, John. Ser fram emot att prova restaurangen. Jag också. Det ska vara en trevlig kväll att koppla av och njuta av god mat. Definitivt. Har du några kostbegränsningar jag borde veta om? Nej, jag är öppen för att prova olika typer av mat. Vad sägs om dig? Jag har inga specifika begränsningar heller. Jag är ganska äventyrlig med mat. Det är jättebra. Vi kan utforska menyn och prova några intressanta rätter. Absolut. Det är alltid kul att upptäcka nya smaker och kulinariska upplevelser. Har du förresten några preferenser för sittplatser på restaurangen? Jag föredrar vanligtvis en monter eller ett bord vid fönstret om möjligt. Notera det. Jag begär en monter eller ett fönsterbord när jag gör bokningen.
Klockan 10 funkar för mig. Var ska vi ha mötet? Vi träffas i konferensrummet. Det är ett rimligt och bekvämt utrymme för diskussioner. Låter bra. Ska vi skicka ut en mötesinbjudan till andra också? Ja, låt oss bjuda in teammedlemmarna som behöver vara en del av diskussionen. Okej, jag ska utarbeta mötesinbjudan och inkludera dagordningen. Det är jättebra. Det hjälper oss att hålla fokus och få ut det mesta av vår tid. Tack, John. Samarbete och tydlig kommunikation är nyckeln till produktiva möten. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar din uppmärksamhet på detaljer och organisation. Likaså, John. Att arbeta effektivt tillsammans hjälper oss att uppnå våra mål. Finns det något specifikt du vill ta upp i mötesagendan? Jag tror att det skulle vara bra att granska projektets tidslinje och diskutera eventuella vägspärrar. Bra poäng. Vi kan också avsätta tid för att brainstorma lösningar och tilldela uppgifter. Absolut. Det är viktigt att hålla projektet på rätt spår och se till att alla är på samma sida. Jag håller helt med. Låt oss också lämna utrymme för eventuella frågor eller problem som teammedlemmar kan ha. Det är en bra idé. Att ta itu med eventuella osäkerheter hjälper oss att gå framåt smidigt. Jättebra. Jag kommer att se till att komma förberedd med relevant material eller uppdateringar. Tack, John. Förberedelse och aktivt deltagande är avgörande för framgångsrika möten. Du är välkommen, Anna. Jag tror på kraften i ett effektivt samarbete. Likaså, John. Tillsammans kan vi uppnå bra resultat för projektet. Jag ser fram emot vårt möte nästa vecka. Vi ses då, Anna. Vi ses nästa vecka, John. Ha en produktiv dag tills dess. Lektion 6. När vill du åka till stranden? Hej Anna, när vill du åka till stranden? Jag tänker den här helgen. Vad sägs om dig? Den här helgen funkar för mig också. Vilken dag föredrar du? Lördag låter bra. Väderprognosen ser solig ut. Lördag är det då. Vilken tid ska vi träffas? Vad sägs om klockan 10? På så sätt kan vi undvika middagsvärmen. Det låter som en plan. Ska vi ta med några strandtillbehör? Definitivt. Vi borde ta med solskyddsmedel, handdukar och lite snacks. Bra idé. Jag ska också ta med ett parasoll för lite skugga. Perfekt. Det är viktigt att hålla sig skyddad från solen. Absolut. Har du några preferenser för strandplatsen? Jag vet en fin strand ungefär en timme bort. Den har klart vatten och mjuk sand. Det låter underbart. Kan du dela anvisningarna med mig? Visst, jag skickar adress och vägbeskrivning innan vi åker. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp med det. Inga problem, John. Det är alltid bra att planera framåt. Finns det något annat vi bör tänka på för strandresan? Det kan vara en bra idé att ta med lite extra kläder och byta skor. Bra poäng. Vi kan byta efter simning och undvika att bli sandiga i bilen. Exakt. Det gör resan tillbaka bekvämare. Jag ser verkligen fram emot en avkopplande dag på stranden.
Jag också, John. Det blir en trevlig paus från vår vanliga rutin. Det är viktigt att ta sig tid att varva ner och njuta av naturen. Jag kunde inte hålla med mer. Det är uppfriskande för sinnet och kroppen. Jag är glad att vi är på samma sida. Lördag klockan 10, låt oss få det att hända. Absolut, John. Det kommer att bli en fantastisk stranddag. Vi ses då. Vi ses på lördag, Anna. Kan inte vänta. Lektion 7. Avslutade du korsordet? Hej Anna, avslutade du korsordet? Ja, det gjorde jag. Det tog mig ett tag, men jag slutförde det äntligen. Det är imponerande. Korsord kan vara utmanande. De testar definitivt ditt ordförråd och problemlösningsförmåga. Jag tycker också om att lösa dem. Tyckte du några ledtrådar särskilt svåra? Det fanns några knepiga, men jag lyckades räkna ut dem med viss uthållighet. Det är andan. Det är tillfredsställande när du knäcker en tuff ledtråd. Absolut. Det är en fantastisk känsla av prestation. Använder du några strategier eller tekniker för att lösa pusslet? Ja, jag började med de enklare ledtrådarna och arbetade mig gradvis till de svårare. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper till att bygga fart och förtroende. Jag använde också de korsande bokstäverna för att hjälpa mig att fylla i tomrummen. Det är en smart strategi. Korsord har ofta sammankopplade ledtrådar. Ja, det är som att lösa ett pussel i ett pussel. Gjorde du korsordet ensam eller med någon annan? Jag gjorde det på egen hand den här gången. Det var ett trevligt sätt att slappna av och utmana mig själv. Att lösa pussel kan vara ett bra sätt att varva ner och träna hjärnan. Jag håller helt med. Det är en rolig och engagerande mental aktivitet. Föredrar du korsord eller andra typer av pussel som sudoku? Jag tycker om båda, men jag har en liten preferens för korsord. Det är intressant hur olika människor dras till olika typer av pussel. Ja, alla har sina egna preferenser och styrkor. Tja, grattis till att du avslutat korsordet, Anna. Tack, John. Det var en givande upplevelse. Kanske kan vi ta itu med ett korsord tillsammans nästa gång. Det låter som en rolig idé. Jag skulle vara redo för utmaningen. Jättebra. Vi kan sätta ihop våra huvuden och lösa det som ett team. Jag ser fram emot det, John. Det kommer att bli en fantastisk hjärnretande aktivitet. Det kommer verkligen att göra det. Låt oss planera det för en annan dag. Lektion 8. När ska du börja arbeta med ditt nya projekt? Hej Anna, när ska du börja arbeta med ditt nya projekt? Jag började faktiskt igår. Det är en spännande möjlighet. Det är fantastiskt att höra. Vad är tidslinjen för projektet? Vi har ungefär 3 månader på oss att slutföra det, så det finns en anständig tid. Det bör ge dig tillräckligt med tid för att planera och genomföra projektet effektivt. Ja, jag har redan skapat en detaljerad projektplan med milstolpar och deadlines. Utmärkt. Att ha en väldefinierad plan kommer att hålla dig på rätt spår. Absolut. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och säkerställer snabba framsteg. Finns det ett specifikt team som tilldelats projektet? Ja,
Jag har ett team på 4 medlemmar som arbetar med mig i detta projekt. Det är ett bra team. Samarbete kommer att vara nyckeln till dess framgång. Definitivt. Vi har redan haft vårt första TIA-möte för att diskutera roller och ansvar. Kommunikation inom teamet är avgörande för smidig samordning. Håller med. Vi har satt upp regelbundna statusuppdateringsmöten för att hålla jämna steg. Hur tycker du om det här nya projektet? Är du upphetsad? Jag är verkligen upphetsad. Det är ett utmanande projekt som stämmer överens med mina intressen. Det är underbart. Att njuta av arbetet gör det mer tillfredsställande. Absolut. När du brinner för något känns det inte som arbete. Det är sant. Det är fantastiskt att du har möjlighet att arbeta med något meningsfullt för dig. Jag känner mig lycklig att få denna chans. Det är också en värdefull inlärningsupplevelse. Lärande och tillväxt är viktiga aspekter av alla projekt. Definitivt. Jag ser fram emot att utöka mina färdigheter och kunskaper. Finns det något specifikt du behöver för att komma igång med projektet? Jag har redan samlat in nödvändiga resurser och påbörjat förforskning. Det är proaktivt av dig. Det visar ditt engagemang för projektets framgång. Tack, John. Jag vill se till att vi når marken löpande. Jag är övertygad om att du och ditt team kommer att göra ett bra jobb. Jag uppskattar ditt förtroende och stöd, John. Du är välkommen, Anna. Jag är här för att hjälpa dig om du behöver hjälp på vägen. Tack, John. Jag kommer att ha det i åtanke. Låt oss göra detta projekt till en framgång tillsammans. Lektion 9. Hur lyckas du hålla dig så tålmodig med barnen? Hej Anna, hur lyckas du hålla dig så tålmodig med barnen? Väl, det är inte alltid lätt, men jag försöker mitt bästa för att hålla mig lugn och förstående. Det är beundransvärt. Barn kan vara ganska energiska och krävande. De håller mig definitivt på tårna, men jag påminner mig själv om att de bara är barn. Det är sant att de fortfarande lär sig och utvecklar sina sociala färdigheter. Exakt. Tålamod är viktigt för att hjälpa dem att växa och lära sig. Har du några specifika strategier eller tekniker du använder? En sak jag gör är att ta djupa andetag och räkna till 10 när jag känner mig överväldigad. Det är ett bra sätt att återfå lugn och undvika att reagera impulsivt. Det hjälper mig att svara mer eftertänksamt och positivt på deras beteenden. Finns det några aktiviteter eller tillvägagångssätt som du tycker är särskilt effektiva? Att engagera dem i roliga och pedagogiska aktiviteter hjälper till att kanalisera deras energi positivt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att hålla dem engagerade kan förhindra tristess och dåligt beteende. Ja, och jag försöker också sätta tydliga förväntningar och gränser. Att fastställa gränser hjälper dem att förstå vad som är acceptabelt beteende. Definitivt. Konsekvens och tydlig kommunikation är nyckeln. Hur hanterar du situationer när de är svåra eller testar ditt tålamod? Jag försöker förbli lugn och ta itu med beteendet samtidigt som jag betonar empati och förståelse. Det är en medkännande inställning. Det lär dem empati också. Ja, jag tror på att modellera beteendet jag vill se i dem. Det låter som om du har en bra balans mellan tålamod och fasthet.
Jag strävar efter att hitta den balansen. Det är en inlärningsprocess för både barnen och mig. Jag är säker på att de uppskattar ditt tålamod och vägledning. Tack, John. Det är givande att se dem växa och utvecklas. Det krävs en speciell person att arbeta med barn och ha tålamod. Jag tycker verkligen om att vara runt barn och bevittna deras framsteg. Du gör ett fantastiskt jobb, Anna. Fortsätt med det fantastiska arbetet. Tack för dina vänliga ord, John. Jag uppskattar ditt stöd. Du är välkommen, Anna. Det är välförtjänt. Lektion 10. Vad tycker du om att dekorera vardagsrummet? Hej Anna, vad tycker du om att dekorera vardagsrummet? Jag tycker att det är en bra idé. Vårt vardagsrum skulle kunna använda en fräsch look. Jag håller med. Det känns lite föråldrat och kan behöva lite vitalisering. Vilken typ av förändringar funderar du på att göra? Jag funderade på att måla om väggarna och skaffa nya möbler. Det låter som en bra start. Vilket färgschema funderar du på? Jag funderade på att gå efter en mer modern och neutral färgpalett. Neutrala kan skapa en lugnande och mångsidig atmosfär. Exakt. Det skulle också göra det lättare att byta upp inredningen i framtiden. Jag gillar tanken på att ha flexibilitet med inredningen. Hur är det med möblerna? Någon specifik stil eller material i åtanke? Jag föredrar en blandning av komfort och stil. Kanske något med rena linjer. Låter som en bra balans. Vi vill att det ska vara både inbjudande och visuellt tilltalande. Håller med. Det är viktigt att ha möbler som vi tycker om att spendera tid på. Vi bör också överväga utformningen av rummet. Några tankar om det? Jag tror att vi kan experimentera med olika arrangemang för att optimera utrymmet. Det är en bra idé. Vi kan prova några alternativ och se vad som fungerar bäst. Och glöm inte belysningen. Det kan göra stor skillnad i atmosfären. Du har rätt. Vi bör utforska olika belysningsarmaturer för att förbättra stämningen. Vi kan också lägga till några dekorativa element som konstverk eller växter. Jag älskar tanken på att införliva naturliga element som växter. De ger en uppfriskande touch och ger liv till rummet. Jag är glad att vi båda är ombord på att renovera vardagsrummet. Det är spännande att föreställa sig omvandlingen och skapa ett utrymme som speglar vår stil. Definitivt. Det kommer att göra vårt vardagsrum roligare för oss och våra gäster. Jag kan inte vänta med att komma igång med det här projektet. Det kommer att bli en rolig och kreativ strävan. Håller med. Låt oss börja forska och samla idéer för att förverkliga vår vision. Låter som en plan, John. Jag ser fram emot vår vardagsrumsmakeover. Lektion 11. Vad föredrar du, tidigt eller sent på dagen? Hej Anna, vad föredrar du, tidigt eller sent på dagen? Jag är mer en morgonmänniska, så jag föredrar tidigt på dagen. Jag förstår. Tidiga morgnar kan vara ganska lugna och uppfriskande. Ja, jag njuter av tystnaden och känslan av att börja dagen med en ny skiffer. Det är ett trevligt perspektiv. Tidiga morgnar kan sätta en positiv ton för dagen. De ger mig en känsla av produktivitet och låter mig ta itu med uppgifter med fokus. Jag kan se hur det kan vara fördelaktigt. Vad brukar du göra på morgonen?
Jag gillar att börja med lite lätt träning eller stretching för att väcka min kropp. Träning är ett bra sätt att ge dig energi för dagen framöver. Efter det tycker jag om att äta en näringsrik frukost för att driva min kropp och själ. Frukost är verkligen en viktig måltid. Det ger den nödvändiga energin. Absolut. Det hjälper mig att hålla fokus och behålla mina energinivåer. Har du några särskilda morgonritualer eller rutiner som du följer? Jag gillar att spendera några minuter på att journalföra eller öva tacksamhet på morgonen. Det är ett bra sätt att odla ett positivt tänkesätt tidigt på dagen. Ja, det hjälper mig att ställa in mina avsikter och uppskatta de små sakerna i livet. Det är underbart, Anna. Det låter som om du har en väl avrundad morgonrutin. Tack, John. Det är något jag har utvecklat över tid och tycker är fördelaktigt. Å andra sidan är jag mer av en nattuggla. Jag föredrar sent på dagen. Sena kvällar kan också vara ganska fridfulla. Vad tycker du om dem? Jag gillar känslan av lugn och möjligheten att varva ner efter en hektisk dag. Det kan vara en bra tid för avkoppling och egenvårdsaktiviteter. Exakt. Jag tillbringar ofta mina kvällar med att läsa, lyssna på musik eller titta på en film. Det är bra sätt att varva ner och njuta av lite fritid. Jag tycker att jag är mer kreativ och fokuserad under sena timmar också. Det är intressant hur olika människor har olika energinivåer vid olika tidpunkter. Ja, vi har alla våra egna naturliga rytmer och preferenser. Det är det som gör oss unika. Våra preferenser formar våra dagliga rutiner. Absolut. Att omfamna våra egna preferenser kan leda till en mer tillfredsställande livsstil. Oavsett om det är tidiga morgnar eller sena kvällar är det viktigt att hitta vad som fungerar för oss. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det handlar om att hitta vår egen balans och rytm. Bra sagt, John. Våra preferenser vägleder oss i att skapa våra egna dagliga upplevelser. Det har varit bra att diskutera våra preferenser. Det är intressant att lära sig om varandra. Jag håller med, John. Det är alltid trevligt att ha dessa samtal och få nya insikter. Verkligen. Låt oss fortsätta omfamna våra preferenser och få ut det mesta av varje dag. Absolut, John. Här är att hitta glädje i våra föredragna tider på dagen. Lektion 12. Var arbetar du? Hej Anna, vad jobbar du? Jag arbetar på ett mjukvaruutvecklingsföretag i centrum. Det är jättebra. Hur tycker du om din arbetsplats? Jag tycker verkligen om det. Kontoret har en modern och levande miljö. Det låter trevligt. Är det ett stort företag? Ja, det är ett anständigt stort företag med cirka 200 anställda. Har du en specifik roll eller position där? Ja, jag är mjukvaruingenjör. Jag arbetar med att utveckla nya applikationer. Det är imponerande. Det måste vara spännande att jobba i teknikbranschen. Det är det definitivt. Tekniken utvecklas ständigt och det finns alltid något nytt att lära sig. Jag kan föreställa mig. Har du ett sammansvetsat team som du arbetar med? Ja, jag är en del av ett utvecklingsteam som består av 6 medlemmar. Teamwork är viktigt för framgångsrika projekt. Hur är arbetskulturen där?
Arbetskulturen är samarbetsvillig och stödjande. Det främjar innovation och tillväxt. Det är fantastiskt. Det är viktigt att ha en positiv arbetsmiljö. Jag kunde inte hålla med mer. Det gör en betydande skillnad i arbetstillfredsställelse. Finns det några förmåner som du uppskattar särskilt? Vi har flexibla arbetstider och möjligheter till professionell utveckling. Flexibel arbetstid kan vara en värdefull fördel. Det erbjuder balans mellan arbete och privatliv. Absolut. Det gör att jag kan hantera min tid effektivt och sträva efter personliga intressen. Det är fantastiskt att höra. Hur är pendlingen till din arbetsplats? Det tar mig ungefär 30 minuter att pendla med kollektivtrafik. Det är inte dåligt alls. Det är bekvämt att ha kollektivtrafik i närheten. Ja, det sparar mig från besväret med att köra och hitta parkering. Har du några favoritplatser eller bekvämligheter nära din arbetsplats? Det finns flera kaféer och restauranger inom gångavstånd, vilket är trevligt. Det är alltid bekvämt att ha alternativ för att ta en snabbbit eller kaffe. Definitivt. Det ger bekvämlighet och variation till arbetsdagen. Övergripande, det låter som om du har en bra arbetsplats, Anna. Jag känner mig lycklig att få vara en del av en så positiv och dynamisk arbetsmiljö. Det är underbart. Att njuta av ditt arbete gör stor skillnad i din totala lycka. Absolut. Jag tror att det är nyckeln till ett balanserat liv att hitta uppfyllelse i vårt arbete. Kul att höra att du är nöjd med din arbetsplats. Fortsätt med det fantastiska arbetet. Tack, John. Jag uppskattar dina vänliga ord och uppmuntran. Lektion 13. Kommer du att göra trädgårdsarbete imorgon? Hej Anna, kommer du att göra något trädgårdsarbete imorgon? Ja, jag planerar att spendera lite tid i trädgården. Det låter härligt. Vad brukar du göra när du trädgårdar? Jag tycker om att plantera blommor, beskära och ta hand om växterna. Det måste vara tillfredsställande att se din trädgård blomstra och blomma. Absolut. Det är givande att bevittna frukterna av mitt arbete. Har du några specifika växter eller blommor i åtanke för imorgon? Jag funderar på att lägga till några färgglada ettåriga växter för att lysa upp trädgården. Det är en bra idé. Det kommer att ge en livlig touch till den övergripande atmosfären. Jag måste också klippa häckarna och rensa blomsterbäddarna. Att upprätthålla trädgårdens snygghet är viktigt. Det håller allt snyggt. Ja, regelbundet underhåll hjälper växterna att trivas och förhindrar överväxt. Har du några favoritredskap för trädgårdsskötsel som du använder? Jag litar på ett robust par trädgårdshandskar, beskärningssax och en muschlev. Det är viktiga verktyg för alla trädgårdsmästare. Säkerhet och precision är viktigt. Absolut. De gör trädgårdsuppgifterna enklare och effektivare. Har du några tips eller råd till någon som startar en trädgård? Börja smått och välj växter som passar ditt klimat och din jord. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Det är viktigt att ta hänsyn till miljön. Glöm inte att vattna växterna regelbundet och ge ordentligt solljus. Vatten och solljus är avgörande för växternas tillväxt och hälsa. Ja,
De spelar en avgörande roll för deras övergripande välbefinnande. Tycker du att trädgårdsarbete är avkopplande eller mer av en fysisk aktivitet? Det är lite av båda. Det är fysiskt engagerande, men det är också terapeutiskt och lugnande. Det är en bra kombination. Det är ett sätt att ansluta till naturen och avstressa. Absolut. Att vara utomhus och omgiven av grönska är föryngrande. Jag kan se varför trädgårdsarbete är en så populär hobby. Det har många fördelar. Ja, det är ett underbart sätt att vårda och skapa något vackert. Tja, jag hoppas att du har en produktiv och trevlig tid i trädgården imorgon, Anna. Tack, John. Jag ser fram emot det. Naturen har ett sätt att skapa glädje. Jag kunde inte hålla med mer. Njut av din trädgårdssession, Anna. Lektion 14. Kan vi sikta på ett lunchmöte? Hej Anna, kan vi sikta på ett lunchmöte? Visst, ett lunchmöte låter bra. Vilken tid tänkte du? Vad sägs om att träffas runt 12:30? Det fungerar för mig. Har du en plats i åtanke för mötet? Det finns ett nytt café i centrum som jag har hört bra saker om. Vill du prova det? Låter bra. Jag är alltid redo för att prova nya platser. Vad heter kaffet? Det heter The Daily Grind. De har en mängd olika alternativ på sin meny. Perfekt. Jag ska kolla in deras meny online och se vad de erbjuder. Jättebra. Vi planerar att träffas där klockan 12:30 imorgon. Låter som en plan. Jag markerar det i min kalender. Finns det något specifikt du vill diskutera under mötet? Jag ville gå igenom framstegen i vårt nuvarande projekt och diskutera eventuella utmaningar vi står inför. Det är ett viktigt ämne. Vi kan brainstorma lösningar och göra en plan framåt. Exakt. Det är viktigt att hålla sig på rätt spår och ta itu med eventuella problem när de uppstår. Jag ville också få dina synpunkter på den kommande kundpresentationen. Jag ger gärna mina synpunkter och förslag. Samarbete är nyckeln i sådana situationer. Jag uppskattar din input. Det är alltid bra att ha olika perspektiv. Likaså, John. Jag värdesätter också dina insikter. Finns det något annat du vill lägga till på dagordningen för vårt möte? Jag kan inte tänka på något annat just nu. Men om något dyker upp ska jag meddela dig. Låter bra. Vi kan alltid justera dagordningen om det behövs. Håller med. Flexibilitet är viktigt i våra diskussioner. Jag ser fram emot vårt lunchmöte imorgon, Anna. Jag också, John. Det blir ett produktivt och roligt möte. Vi ses på The Daily Grind imorgon klockan 12:30, Anna. Vi ses där, John. Ha en bra dag tills dess. Lektion 15. Kommer du att ta en yogakurs den här veckan? Hej Anna, ska du ta en yogakurs den här veckan? Ja, jag planerar att gå på en yogakurs. Jag tycker att det är mycket fördelaktigt. Det är jättebra. Vilken dag och tid tänker du på? Jag brukar gå på onsdagar, men jag har öppet för andra dagar också. Onsdagar funkar även för mig. Har du något emot om jag går med dig? Inte alls.
Det skulle vara fantastiskt att ha en yogakompis. Har du en favorit yogastudio eller instruktör? Det finns en studio i närheten som heter Zen Yoga som jag verkligen tycker om. Jag har hört bra saker om det. Vilken typ av yoga lär de ut? De erbjuder en mängd olika stilar, men jag brukar delta i vinyasa-klasserna. Vinyasa låter intressant. Vad skiljer det från andra stilar? Vinyasa är ett dynamiskt flöde där rörelser synkroniseras med andetaget. Det låter utmanande och uppfriskande. Jag är glad att prova det. Det är ett bra sätt att bygga styrka, flexibilitet och fokus. Finns det något jag borde veta eller ta med mig till klassen? Bär bara bekväma kläder och ta med en yogamatta om du har en. Jag ska se till att ta med min. Kommer det att behövas ytterligare rekvisita? Studion tillhandahåller alla nödvändiga rekvisita som block och remmar. Det är bekvämt. Jag uppskattar studior som tillhandahåller dessa. Det gör det definitivt lättare, särskilt för nybörjare. På tal om nybörjare, är klassen lämplig för alla nivåer? Ja, vinyasa-klasserna på Zen Yoga är utformade för alla erfarenhetsnivåer. Det är lugnande. Jag är fortfarande relativt ny på yoga, så det är bra att veta. Oroa dig inte, John. Yoga är en personlig resa och alla börjar någonstans. Tack för uppmuntran, Anna. Jag uppskattar det. Inga problem, John. Vi stöttar varandra i vår yogapraxis. Jag ser verkligen fram emot att delta i yogaklassen med dig. Likaså, John. Det är alltid trevligt att dela positiva erfarenheter med vänner. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och ta hand om vårt välbefinnande. Absolut. Yoga har både fysiska och psykiska fördelar. Tja, låt oss göra en plan för att delta i vinyasa-klassen på Zen Yoga denna onsdag. Låter som en plan, John. Vi ses där. Namaste. Namaste, Anna. Ser fram emot det. Lektion 16. Kommer du att gå på bio ikväll? Hej Anna, ska du gå på bio ikväll? Ja, jag planerar att se en film ikväll. Har du några rekommendationer? Det finns en ny actionfilm som heter The Guardian som får bra recensioner. Det låter spännande. Jag är redo för en actionfylld film. Vilken tid visas det? Det spelas klockan 19.00 och 21.30. Vilken tid fungerar bättre för dig? Showtimme klockan 19.00 fungerar perfekt. Låt oss sikta på det. Jättebra. Ska vi träffas på bio runt 18.45 för att få våra biljetter? Låter som en plan. Vi ses där klockan 18.45. Föredrar du popcorn eller andra snacks när du tittar på film? Jag är en älskare av popcorn, särskilt med en sida av nachos. Vad sägs om dig? Jag tycker också om popcorn. Det är ett klassiskt filmsnack. Perfekt. Vi kan ta lite popcorn och njuta av filmen tillsammans. Har du en favoritgenre av filmer, eller gillar du olika genrer? Jag gillar en mängd olika genrer, men jag är särskilt förtjust i thrillers och komedier. Det är en bra blandning. Det är alltid skönt att ha lite spänning och skratt. Jag håller med.
Det håller saker intressanta och underhållande. Finns det några andra filmer du ser fram emot att se inom en snar framtid? Jag har hört talas om en romantisk komedi som heter Love in the City som verkar spännande. Romantiska komedier kan vara ett roligt val. Låt oss hålla ett öga på det. Definitivt. Vi kan planera en ny filmkväll snart. Låter som en plan. Filmkvällar är ett bra sätt att varva ner och njuta av gott sällskap. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en trevlig flykt från den dagliga rutinen. Finns det något annat du skulle vilja göra före eller efter filmen ikväll? Kanske kan vi äta middag på den nya italienska restaurangen i närheten efter filmen. Det är en fantastisk idé. Italienska köket låter utsökt. Jag gör en reservation för oss för att se till att vi har ett bord. Tack, Anna. Jag uppskattar din omtänksamhet. Inga problem, John. Det blir en rolig kväll. Ser fram emot filmkväll och middag. Det kommer att bli en bra tid. Jag också, John. Låt oss göra det till en minnesvärd kväll. Lektion 17. Föredrar du att studera ensam eller i grupp? Hej Anna, föredrar du att studera ensam eller i grupp? Personligen föredrar jag att studera ensam. Det gör att jag kan fokusera bättre. Jag kan förstå det. Ibland är det lättare att koncentrera sig utan distraktioner. Exakt. Vad sägs om dig, John? Har du en preferens? Jag tycker faktiskt om att studera i grupp. Det hjälper mig att hålla mig motiverad och dela idéer. Det är intressant. Gruppstudier kan vara till nytta för samverkan. Ja, att diskutera begrepp och lösa problem tillsammans kan fördjupa förståelsen. Jag kan se fördelarna med det. Det är en annan inställning till lärande. Det är det verkligen. Dessutom kan gruppstudier vara roligare och mindre isolerande. Det är sant. Det kan skapa en känsla av kamratskap och stöd. Men jag värdesätter också flexibiliteten och oberoende av att studera ensam. Jag kan se hur det skulle passa vissa inlärningsstilar och preferenser. Absolut. Alla har sitt eget unika sätt att studera effektivt. Det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för oss individuellt. Definitivt. Att anpassa våra studiemetoder till våra personliga behov är nyckeln. Har du någonsin provat en kombination av båda, som att studera ensam och sedan diskutera med en grupp? Ja, jag har. Det kan vara en bra balans med både individuellt fokus och gruppinteraktion. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Det maximerar fördelarna med båda metoderna. Exakt. Det möjliggör personlig reflektion såväl som samarbetsinlärning. Jag kanske ger det ett försök i framtiden. Det verkar som en väl avrundad strategi. Jag uppmuntrar dig att experimentera och hitta det som fungerar bäst för dig, Anna. Tack, John. Jag uppskattar ditt råd och stöd. Inga problem, Anna. Lärande är en resa och vi upptäcker alla ständigt nya metoder. Verkligen. Vi bör anamma olika tillvägagångssätt och fortsätta växa. Absolut. Oavsett om det är att studera ensam eller i grupp är målet att utöka vår kunskap. Bra sagt, John. Låt oss fortsätta att lära och utforska tillsammans.
Håller med, Anna. Det är en livslång strävan. Lektion 18. Vilken tid ska du gå till gymmet? Hej Anna, vilken tid ska du gå till gymmet? Jag planerar att gå till gymmet klockan 18. Vad sägs om dig? Jag brukar gå på morgonen. Jag kommer att vara där klockan 7. Det är tidigt. Jag beundrar ditt engagemang för morgonträning. Tack, Anna. Det hjälper mig att börja dagen på en positiv ton. Jag kan se överklagandet. Det måste ge dig en explosion av energi. Definitivt. Det ger en produktiv ton för resten av dagen. Jag föredrar kvällsträning eftersom det hjälper mig att varva ner efter jobbet. Det är vettigt. Det är ett bra sätt att släppa stress från dagen. Exakt. Plus, det ger mig en chans att ha en avslappnad morgon. Jag kan se fördelarna med det. Det gör att du kan slappna av i dagen. Det handlar om personliga preferenser och att hitta vad som fungerar för oss. Absolut. Vi har alla vår egen rytm och energinivåer under dagen. Tycker du att gymmet är mindre trångt på morgonen? Ja, det är en av fördelarna. Det är vanligtvis tystare och mindre trångt. Det är ett plus. Ibland kämpar jag för att hitta utrustning på kvällarna. Jag kan förstå det. Det kan vara frustrerande när det är trångt. Men jag antar att det också beror på gymmets topptimmar. Det är sant. Vissa gym är livligare vid olika tider på dagen. Det är bra att känna till gymmets schema och planera därefter. Absolut. Det hjälper till att undvika besvikelse eller lång väntan på utrustning. Jag är glad att vi har olika gymrutiner. Vi kan dela med oss av våra erfarenheter. Det är trevligt att ha någon att prata med om fitness och träningsrutiner. Definitivt. Vi kan motivera och stödja varandra på våra träningsresor. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi nå våra fitnessmål. Låt oss hålla varandra ansvariga och göra framsteg tillsammans. Låter som en plan, Anna. Låt oss krossa våra träningspass och hålla oss friska. Jag är all in, John. Låt oss göra fitness till en del av vår dagliga rutin. Lektion 19. Letar du efter hälsosam eller välsmakande mat? Hej Anna, letar du efter hälsosam eller njutbar mat? Jag är på humör för något hälsosamt idag. Vad sägs om dig? Jag skulle kunna gå efter något överseende. Jag har längtat efter en utsökt godbit. Det är rättvist. Att njuta av något gott kan vara en trevlig godbit då och då. Absolut. Livet handlar om balans, eller hur? Definitivt. Så, vilka hälsosamma alternativ överväger du? Jag tänker på en färsk sallad fylld med färgglada grönsaker och grillad kyckling. Det låter som ett näringsrikt och tillfredsställande val. Och vilken hälsosam maträtt lutar du dig mot? Jag lutar mig mot en grönsaksstek med tofu och brunt ris. Det låter också läckert. Det är fantastiskt att införliva massor av grönsaker i våra måltider. Jag kunde inte hålla med mer. De ger viktiga näringsämnen och fiber. Nu måste jag fråga, vilken överseende godis längtar du efter? Jag har drömt om en dekadent chokladlavakaka med en skopa vaniljglass. Åh, det låter himmelskt.
Att njuta av en rik efterrätt kan vara så tillfredsställande. Det kan verkligen. Ibland förtjänar vi att behandla oss själva, eller hur? Absolut. Livet är för kort för att hoppa över enstaka njutning. Så, vilken överväldigande maträtt frestas du av? Jag kan inte motstå en saftig hamburgare med alla fixeringar och en sida av krispiga pommes frites. Det låter aptitretande. Att njuta av komfortmat kan vara så tillfredsställande. Det kan verkligen. Det är som en liten smak av lycka på en tallrik. Håller med. Men det är viktigt att hitta en balans och inte överbelasta för ofta. Moderering är nyckeln. Vi kan njuta av god mat samtidigt som vi prioriterar vår hälsa. Absolut. Det handlar om att göra medvetna val för det mesta. Väl, det verkar som om vi har sorterat våra matpreferenser. Hälsosamt för dig och överseende för mig. Det är en perfekt balans. Vi kan njuta av våra måltider tillsammans, var och en på vårt eget smakrika sätt. Låter som en plan, Anna. Låt oss tillfredsställa våra begär och njuta av vår mat. Jag är där med dig, John. Låt oss gräva in och njuta av varje bit. Lektion 20. Kan du hjälpa mig att fixa min cykel? Hej Anna, kan du hjälpa mig att fixa min cykel? Låt oss naturligtvis ta tag i verktygen och komma igång. Tack, Anna. Jag är inte särskilt skicklig när det gäller cykelreparationer. Inga problem, John. Jag är glad att ge en hand. Vad verkar vara problemet med din cykel? Det ser ut som att kedjan har lossnat och måste dras åt. Jag förstår. Det kan hända över tid med regelbunden användning. Oroa dig inte, det är en vanlig fråga. Vi kommer att fixa det på nolltid. Jättebra. Vilka verktyg behöver vi för jobbet? Vi behöver en skiftnyckel, ett kedjeverktyg och lite smörjmedel för kedjan. Låt oss samla verktygen från garaget då. Låter som en plan. Vi kommer att ha allt vi behöver på nolltid. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Det är skönt att ha någon kunnig i närheten. Det är ett nöje, John. Jag tycker om att jobba på cyklar. Har du fixat cyklar förut? Ja, jag har hjälpt vänner och familj med cykelreparationer tidigare. Det är imponerande. Du är en praktisk person att ha runt. Tack, John. Jag gillar att lära mig nya färdigheter och hjälpa andra. Jag har tur att ha dig som vän. Låt oss fixa den här cykeln. Definitivt. När vi har dragit åt kedjan kommer din cykel att vara bra att köra. Jag är exalterad över att komma tillbaka på vägen. Det var ett tag sedan jag cyklade. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och njuta av naturen. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag har saknat känslan av vinden i ansiktet när jag cyklar. Det är en befriande upplevelse, eller hur? Absolut. Det är som ett mini-äventyr med varje åktur. Vi ser till att din cykel är i toppform för ditt nästa äventyr. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Du är bäst. Du är välkommen, John. Det är alltid ett nöje att hjälpa en vän. Låt oss börja arbeta och fixa den här cykeln. Tack igen, Anna. Inga problem, John. Låt oss göra din cykeltur redo.